Kristoffer. Solen skiner här på Cypern. Hur är läget med dig? Jo, det är jättebra. Det är skönt med sol och varmt väder, så det är skönt faktiskt, tycker jag. Har kört läget några dagar nu. Hur tycker du det är här? Jo, jag har känt bra faktiskt. Det är bra planer och bra väder som sagt. Så nej, det känns jättebra än så länge. Du har ju lirat flera säsonger med andra klubbar. Hur har det varit på träningsläger tidigare? Det har varit ganska likt här faktiskt. Det har inte varit några speciella skillnader så, tycker jag. Inte som jag har märkt av än så länge i alla fall. Men du har varit iväg i varmare länder så att säga? Ja, jag har varit här 2 gånger innan på Cypern och så några gånger i Turkiet också. Men jag gillar Cypern. Det är bra för här, tycker jag. En månad drygt har gått nu av försäsongen. Du har spelat 2 matcher. Börjat komma in i laget, kan jag tänka mig. Hur är känslan? Jo, den är bra faktiskt. Jag tycker det känns jättebra. Sen, det känns bra än så länge. Det gör det faktiskt. Hur tycker du ditt spel har funkat? Nej, på matcherna tycker jag inte det har varit något speciellt så än så länge. Det har inte varit. Jag tycker inte det har varit bra själv. Så det kan bara bli bättre, känns det som, faktiskt. Hur är kroppen då? Är du nedtränad eller känner du pigg? Det är rätt så olika från dag till dag faktiskt. Som idag kör vi rätt hård träning här. Det är klart man är trött efteråt då, men det är från dag till dag hur man känner sig faktiskt. Det har varit en ganska hård träning och sådär. Men det börjar kännas bättre och bättre faktiskt. Hotellet där vi står nu, hur tycker du det? Jo, jag tycker det är bra faktiskt. Det är fint och det där. Nej, det är perfekt. Vem delar du rum med? Castro. Kommer bra överens? Ja, det funkar bra faktiskt. Det är roligt det. Det är bra. Vad ser de andra grabbarna i laget då? Är det någon som extra spexig eller vad är det för typ av gäng? Jag tycker det är mycket bra gäng faktiskt. Sen det kanske finns någon som sticker ut lite så och är lite roligare och sådär. Men det finns det i alla lag. Man behöver några sådana i laget faktiskt. Vad har du för förväntningar på det här året för din del och för Hammarvis? För lagets del så hoppas jag att vi ska vara med där uppe och kriga om de 2 första platserna självklart. Det tycker jag vi ska ha som mål faktiskt. För egen del så komma in i laget och spela matcherna. Kriga in med och försöka ta en plats i laget. Vad säger du om kvaliteten annars hos lagkamraterna? Jo, den är bra faktiskt. Man märker att det är en riktigt bra trupp det här. Det finns 2 bra spelare på varje position, känns det som. Så det gäller att man är på tårna om man vill spela. Är det kul? Ja, det är jävligt kul faktiskt. Det är mycket bra.